Det här är Brum. Han är en liten veteranbil som bor i ett museum tillsammans med flera andra bilar. Varje dag tar Brum en liten åktur. Oftast brukar han styra iväg ner mot stan. När han brummade fram längs trottoaren den här dagen fick han se en ensam liten flicka som grät förtvivlat. Brum frågade varför hon grät. Och då berättade flickan att hon hade gått vilse. Hon förklarade att hon bodde på vägen nära hästarna vid havet. Vid havet? Det tyckte Brum lät konstigt. Havet var ju långt borta. Brum sa åt flickan att torka tårarna och spänna upp paraplyet, så skulle Brum hjälpa henne att hitta hem. De brummade iväg tillsammans, runt hela stan. Plötsligt fick de syn på en liten ensam hund som sprungit vilse. Flickan såg på halsbandet att hunden hette Max och bodde på kyrkvägen. Kyrkan låg uppe på en kulle och då måste ju kyrkvägen ligga åt det hållet. De gick bakom en gammal dam som bar på en tung kasse. Plötsligt gick kassen sönder och alla varorna rullade iväg. Men Brum fångade upp dem. När flickan lastat in alla varorna i Brum var det knappt att hunden Max fick plats. Den gamla damen pekade ut var hon bodde. När flickan burit in alla varorna fick hon en kaka som tack. Snart var de framme vid kyrkvägen.
då upptäckte de någon som hade saknat hunden Max väldigt mycket. Pojken blev jätteglad att hans lilla hund kommit till rätta. Och nu skulle de leta vidare efter flickans hem. Nu kände flickan igen sig. Där var lejonet. Och elefanterna. Och hästarna vid havet. Allt det där var målat på husen. Nu var flickan inte vilse längre. Här bodde flickan. Och där var hennes mamma. Flickan tackade Brum för hjälpen. Och sen brummade han hem igen.